hur siktar du på någonstans runt fötterna när du kör? Eller liksom vad, nu är du så mycket känsla. Ja, men precis. Men låt säga då att det går uppför, då kanske du ska stavarna lite längre bak vid fötterna. Ja. Men om du går lite flackare, då kanske du har dem lite längre fram vid tåspetsarna. Men har man längre armar då? Nej, det är väl... Du vinklar mer... bara handleden lite grann liksom. Ja, det blir lite mer handleden, ja. Ja, men jag tycker vi kör. Vi testar lite, eller? Mm. Det ser bra ut. Ja. Gott. Det ser bra ut. Ja. Det är väl liksom att man ska försöka få lite tyngdöverföring på varje sida. Ja, jag känner att jag får inte med benen så bra. Nej, för nu ligger det ganska mycket i mitten och kör. Så det blir som att, tänk att du ska ta liksom ett stavtag på varje sida i princip. Så att, ja. Men ja, annars har det väldigt, väldigt bra ut. Det blir lite lättare. Ska jag pröva den då? Ja. Jag åker bort och vänder. Är det bra? Ja, men det där ser ju bättre ut. Känner du själv att du kommer över lite på varje sida? Ja, men det kommer lite för mycket också någon gång. Ja, men precis. Men så blir det väl. Det, man lär väl känna det liksom. Men det blir, och då blir det lite mer att du automatiskt får trycket på varje skida liksom när du kommer över. Ja, det gick ju fortare. Ja, men precis. Kände jag. Det men det är blir så smala skidor mot de skidor jag är van vid, så att jag har svårt med balansen.